Tja! Fredrik här från Let's Fish Movies. Nu är det dags att spela in avsnitt nummer 2 av att vi bygger en fiskebåt. Nu har jag vänt på båten. Nu ska undersidan få lite kärlek. Det är lite fullagningar på den här som inte har blivit helt korrekt gjorda. Så de har ju tyvärr lossnat och gått sönder. Och det är hål i båten. Så slänger vi i den här i vattnet. Då har vi vatten i hela båten igen. Häng med nu, ska vi ta och göra ordning utsidan. Jag tänkte visa lite lagningar som någon har gjort innan, som är lite halvdant gjorda. Man har inte slipat fram glasfibern ordentligt, då ser det ut så där. Det släpper. Färgen släpper även ovanpå det. Här är också. Det är slipat ser man, men inte tillräckligt för att det ska bli en komplett lagning. Sånt här är bara att pilla bort. Allt sånt här kommer behöva slipas ordentligt. Här bak då, som det ser värst ut. Det är trasigt i alla kanter. Här är också en gammal lagning med glasfiber som inte heller har suttit speciellt bra. Och även här i hörnet. Det här är nog bara det är nog bara plastikpadding som är här. Här det är nog glasfiber under. Men den här lagningen, den har släppt. Och det ser man att det är för att man har inte slipat. Jag har själv gjort det misstaget i tidigare videos där jag trodde mig kunna laga båtar genom att bara slänga på polyester och glasfiberväv. Men det fick jag höra sen att det är fel. Där har vi ett hål. Där har vi också ett hål. Men det har jag satt igen ordentligt ifrån insidan. Så det där ska vi bara egentligen slipa upp. Skrapa i lite glasfiberballonger. Lite spackel. På med lite glasfiber. Och sen är den där hel igen. Men det är lite färg. Allt sånt här ska slipas. Jag tänker vi slipar i ordning hela undersidan. Ska bli lite färg på det där sen. Kommer bli klockrent. Tycker vi sätter igång. Och nu när jag ska slipa kommer jag använda mig utav en vinkelslip och en bandslip. Den här kommer vara perfekt att nöta ner gammal färg och lite andra lagningar. Jag kommer få bort det väldigt enkelt med de här två. Men när man slipar en båt med glasfiber, det där vill man helst inte andas in för det blir väldigt dammigt. Små partiklar, glasfiber sätter sig lätt i huden så det kliar och så vidare. Ta en kalldusch säger jag bara. Försök att gnugga så får du bort det från huden. Därför rekommenderar jag att ha lite heltäckande kläder hur varmt det än är. Så att du inte får glasfibret direkt på huden när du väl står och jobbar med det. Skyddsglasögon. Och så ett par snygga hörselkåpor. Då slipper du få ont i öronen utan maskinen. Tycker vi sätter igång. Sådär då har jag slipat hela undersidan. Jag har slipat fram glasfiber där vi ska plasta på ny. För man kan inte plasta på gammal färg utan man ska plasta där man har slipat fram den gamla glasfibern. För det är här den får som mest fäste när du gör en lagning. När man stöter på såna här hål i skrovet så har jag lärt mig det att det är jätteviktigt. Slipa fram den gamla glasfibern under färgen. För här sen kommer vi kunna spackla med glasfiberballonger. Ett spackel som du blandar ihop med polyester. Så att du kan fylla ut hålet och sen lägga en glasfiberduk ovanför. En liten lagning så att det här blir riktigt starkt så att inte vattnet kommer tränga igenom där igen. Akterspegeln. Där fick jag ju slipa av hela akterspegeln. För här bak har det suttit plåtskivor som har förstärkt akterspegeln. Och även de här gamla hålen måste sättas igen och lagas i ordentligt. Men nu är slipningen klar och det känns riktigt skönt. Sådär då har det blivit dags att blanda i ordning lite spackel. Mikroglasballonger. Blandar vi i polyestern tillsammans med härdare. Då blir det lite tunnare spackel som vi kommer fylla ut. Mindre hål och skador som har blivit under resans gång. Vi kommer behöva plasta med glasfiberduk. Och polyester ovanpå det efteråt. Men det är som sagt, det här ska fylla ut lite grann. Så vi blandar i ordning. Så får ni se hur jag spacklar i ordning där. När jag blandar här då så är det ju 2% härdare. Så tar jag 2 deciliter.
polyester. Det betyder 4 kryddmått härdare. Då har vi 1, 2, 3 och 4. Så. Sen står det ingenting på den här hur mycket man ska ha i. Men vi slänger på lite grann och så vispar vi i ordning där tills det liksom blir en tjock massa så att det går att spackla med det. Vi börjar med 1 deciliter. Får vi se om det är, får slänga på lite mer om det inte blir, om det inte klumpar ihop sig något. Där, hör du? Jag tror inte det går att få det mycket tjockare än så där. Vi ser att det i alla fall har klumpat ihop sig. Så vi flyttar oss över till hålen där jag tänker spackla. Här har vi det här hålet som var rakt igenom skrovet. Jag tänker vi fyller ut det här lite grann med lite spackel. För att få det riktigt hållbart. Under tiden som spacklet härdade så passade jag på att torka av de smutsiga fläckarna som var på båten med lite vatten. För att vi ska kunna nöta ner färgen så den blir lite mattare nu när vi ska måla på det här sen. Men för att slipa alla spacklingar tar jag fram ett handpapper för att få till lite finare former, komma åt överallt. Och sen går vi på med maskin på de större ytorna. Dels för att matta ner den gamla färgen och det är där då grundfärgen kommer bita sig fast i sen. Gör man inte det, då är det risk att färgen kanske inte fäster ordentligt. Du kommer åt någonting på trailen eller någon båtkant eller liknande. Då skrapar du bort färgen direkt. Så det är ganska viktigt. Slipa allting, rugga upp ytan så att den är... Ja, du mattar ner den helt enkelt. Då kommer nästa lager färg bita fast lite bättre. Sätt dig igång! Sådär då. När vi har slipat allting så ser vi till att vi städar bort all damm. Dammsug är det värsta. Få bort så mycket damm som möjligt. Torka till och med rent ytan så att den är riktigt torr och fin för att lägga på en ny plastning. Så då, du har klippt ut alla bitar. Tänkte visa på ett ungefär hur stora bitar jag kommer plasta fast. Det man ska tänka på här nu är ju att du kan inte lägga en ny glasfibermatta där du inte har slipat fram ren glasfiber. Gör du det att du plastar ute på gammal färg, då är det lätt att det släpper och det tränger in fukt emellan. Det kommer släppa på glasfibern och då är skadan där igen. Så det är viktigt att de ställena där vi har slipat på, det är endast där vi kan lägga ny glasfibermatta. Vi fortsätter längs hela skrovet, den kanten som går upp till. Där lägger vi en hel remsa ovanpå. Här bak har jag klippt ut bitar för att kunna fästa fast runt kanterna sen. För här har vi en skada sen tidigare där någon har spacklat i lite. Och den vill jag då förstärka med ny glasfiber för att få den riktigt hård. Bak i akterspegeln har vi klippt ut en större bit som vi då kommer kunna fästa fast. Och förstärka den ordentligt. Sen har vi då lagningen. Som var ett hål rakt ner i skrovet. Den ser ut så där. Då har vi slipat upp en fyrkant, klippt ut en liten glasfiberbit. Och det är bara den jag kommer kunna plasta fast. Jag kommer kunna lägga ett lager till som är lite större utanpå den för att stärka upp ordentligt. Med de här lagningarna så kommer inte båten se ut som Mona Lisa direkt, utan det kommer bli lite lappning, lagning, inte det snyggaste finishen. Du lägger på noga med polyester och sen slipar till kanter och annat. Då kan du ändå få ytan hyfsat slät. Och det är väl lite det vi är ute efter. Den har ju fått lite grova hack och grejer nu när jag har slipat. Och det är så det kommer se ut. Det är en gammal båt, den ska användas till fiske.
Det är ingen utställningsbåt, så det är så den kommer få se ut. Sådär då. Ifall vi har nya tittare så tänker jag att jag går igenom lite vad jag använder när jag ska jobba med polyester och glasfiberväv. Skyddshandskar. Viktigt, för du vill inte ha polyester och härdare på händerna. Det är lite giftigt och det är farligt för huden. Så på med gummihandskar. Skyddsutrustning. Det är lite fel mask för just att jobba med polyester som är väldigt, som ger väldigt starka ångor ifrån sig. Men jag tar det jag har och jag är utomhus så att det vädrar ganska bra. Skyddsglasögon. Skydda ögonen. En vanlig målarroller för att applicera polyester, aluminiumroller för att rulla ut luftbubblor och annat som blir när du väl ska jobba ut kanterna på den nya glasfibern. Någonting att mäta upp polyester med när de är använda, men ett decilitermått och ett kryddmått. Härdare och polyester och någonting att blanda i såklart. Vi tar och sätter igång. Så, 4 deciliter polyester, det betyder 8 kryddmått med härdare. 1, 2 och 8. Så. Och rörsticka för att blanda runt där. Då kommer vi till den här lagningen utav hålet. Applicera polyester ovanpå den ytan du har slipat upp. Lägg dit glasfiberremsan. Lägg på lite till och rulla ut. Se till att luftbubblor försvinner. Och sen låt det härda. När det sen då har blivit stenhårt, då kan vi gå på med ett litet sandpapper. Slipa av de strån eller kanter som sticker upp och ser lite ojämna ut. Och sen är det dags att måla. Svårare än så är det inte att laga ett hål i en båt. Och de här tipsen, de här stegen som jag har gjort, de kan du använda dig av till ditt båtprojekt. Om du har en båt som är trasig eller har ett hål i skrovet, så är det här jag kan rekommendera att du gör för att laga de skadorna. Nu ska jag få härda en stund, sen går vi på och slipar ner lite kanter och annat. Det är dags att börja ta fram lite färg. Det här avsnittet är i samarbete med PG's Färg i Norrköping, Nordsjö, Idé och Design. De har hjälpt oss att ta fram all färg som vi behöver till det här båtprojektet. Både på utsidan och insidan, grundfärg till färdigfärg. Så att stort tack till Nordsjö, PG's Färg i Norrköping. Dra förbi om du har några frågor så hjälper de er på plats om det är så. Tack igen en gång. Den här färgen kommer bli klockren på båten. Det jag kommer grunda båten med är en färg från Jotun som heter Antipest. Fick jag rekommendation att använda den här framförallt på glasfiberbåtar. Den ger bra vidhäftning, det är en tvåkomponentsfärg så den är riktigt stark och den är tålig och slår emot lite annat framöver. Och nu när jag har lagt en så pass bra grund med att slipa och lagt på så bra med glasfiber, då blir det stenhårt. Den kommer hålla perfekt för att ha som grundfärg. Och till färdig färg så har vi Jotuns Chipolin Top Coats. Den här har jag valt att blanda i kulör S2001, lite ljusgråare, för jag tänker att det blir lite smuts i båten, det blir lite sot, man klampar i och ut från land. Då vill jag inte ha en kritvit för då syns varenda fotsteg. Så en liten ljusgrå nyans kommer bli klockrent på både in- och utsida. Och sen kommer det matcha väldigt bra med mattan. Nu sätter vi igång och målar. Så då, då ska vi blanda ihop lite färg. Då har vi basen här, slår vi ner i en tom behållare. Så, själva basen. Och sen i med härdaren. Så, där har vi de två, en rörsticka. Så ser man till och vispar i ordning där riktigt, riktigt ordentligt. Låt den nästan stå i några minuter och vila efter att du har rört ihop den så att alla molekyler träffar varandra så det bildar en kemisk effekt. Och sen kommer färgen bli stenhård när vi har målat med den. Så, låter vi den få stå en liten stund.
kan vi ta och torka av lite ställen med aceton där det är lite smuts och lite damm kvar. Grundad, två varv körde jag på utsidan med grundfärg för att få en riktigt hård yta. Det här kommer bli klockrent sen att lägga på färdigfärgen. Den får max härda i 4 dagar. Sen måste du slipa upp ytan igen för att få färdigfärgen att fästa. Jag har väntat ett dygn nu med att måla med färdigfärgen. Och nu slänger vi på den här, Jotuns Chipolin Top Coats. Den här är blank och fin, kommer bli perfekt som färdigfärg. Jag tar och slänger över den i lite större tråg eller burk. Så att vi kan få ner rullen ordentligt. Och den är också bruten i kulören 2000. Lite ljusgrå. Den är lite ljusare än själva grundfärgen. Men jag kommer måla färdigt båten 2 varv. Så det kommer nog täcka ordentligt. Och det är säkert andra båtbyggare där hemma som vrider sig i stolen när de ser att jag målar med en vanlig målarrulle. Det borde egentligen vara en skumgummirulle. Men jag har tvättat ur den här. Jag använder ju sådana här dagligen i mitt arbete. Tvättar man ur dem och ser till att det inte så mycket strån lossnar så funkar de lika bra att måla med. Man tar upp lite mer färg på den här. Du kan måla ut större sträckor på en gång och det går lite fortare att måla. Därför kör jag med en sån där. Tar och rör i ordning den här färgen också innan vi börjar måla med den. Man ser ju redan nu att den är lite ljusare än grundfärgen. Men det kommer bli klockrent när vi målar 2 varv med färdigfärgen. Då kommer det täcka ordentligt. Det finns så mycket olika färger man kan måla med. Men den här Chipolin Top Coats. Där står det i produktinformationen så står det att man ska stryka 2 vändor med den här för att få ett perfekt slutfinish. Så det är vad vi kommer göra. Jag vet att det finns andra båtfärger och sånt där det enbart rekommenderas 1 varv och där man kanske måste mellanstryka med någonting annat för att få ytan att hålla eller bli riktigt hållbar. Men den här färgen tror jag verkligen på. Den kommer ge ett riktigt fint blankt resultat på min båt. Medan första lagret färg torkar tänker jag att sätta mig ner. Tar lite lugnt. Öppnar upp någonting att dricka. Ska ni få se vilken skillnad det blev innan jag börjar måla till färdigt resultat. Skillnad, va? Det har varit riktigt bra det här. Nu är det dags att vända på båten och börja jobba lite mer invändigt på den igen. Men jag tänkte göra så här att jag har tagit fram 2 riktigt schyssta stickers som du kan ha chans att vinna. Kanske sätta i din båt eller på fiskelådan eller vart du nu vill sätta dem. Men gå ner i kommentarsfältet, skriv hashtag PGsfärg och din Instagram. Så om en vecka ungefär efter att vi har släppt klippet så drar vi en lycklig vinnare. 2 stycken snygga stickers ifrån oss. Jajamän. Och det här var allt ifrån det här avsnittet, nummer 2, när jag målar om båten på utsidan. Tumma upp det här klippet en extra gång, så jag vet att ni vill se hur färdig resultatet blir. Glöm inte det, börja prenumerera på en YouTube-kanal om du inte gör det redan. Ses vi nästa gång. Skitfiske på er så länge.
Let's fish!